og det kom i stedet med nummer 23, Jonas! Oscar Hiljemark, en 6-0 sejr i pokalen, og så man videre. Hvad tager du med fra dagens kamp? Nej, men mycket, synes jeg. Jeg synes, det er en fin aften, en fin tilstelning. Massa publik, som vi er superglade for at komme og kigge på. Så jeg synes, vi kommer ut på et fint sätt. Det står vel 3-0 efter 6 minutter eller 9 minutter, noget sånt der, hvilket er superpositivt. Og sen så efter det så tränar vi på några taktiska ting som vi hade tänkt att vi skulle arbeta mer på. Viss möjligheten gavs och det gjorde den så idag. Och sen så i andra halvlek så får massa unga spelare speltid, vilket är superpositivt. Och vi får möjlighet att lufta alla till kamp. Så att, jag är supernöjd. Vi har 6 mål, vi håller clean sheet. Vi är vidare i pokalen. Så nej, det är en god afton. Och du var nede vid fansen länge efterföljande. Hvordan kan det vara? Nej, men det är fint. Jag syns. De förtjänar mycket kärlek efter att de kommer hit här en onsdag aften och stöttar oss som de gör i 90 minuter, så det var de värda. Är det något att sätta en finger på så sådan en aften som i aften, när det lyder till allt det går gott? Nej, det syns jag inte. Alltså, det finns alltid detaljer i vårt spel. Jag syns vi första starten på säsongen med 10 kamper och vi är obesegrade och vidare i pokalen och leder första divisionen, så jag syns det spelarna förtjänar ros. Och nästa kamp vi spelar, det är ju först i nästa uge om fredagen, en udkamp mot Sønderjysk, en toppkamp. Hvordan blir det att kika fram mot dem nu? Nej, men det ser vi fram emot självfølgelig. Vi vet ett gott håll. De ligger tvåa i serien, så det kommer bli ett krig och det ser vi fram emot.